Tjena som Monster Turtles och välkommen till en ny serie jag har skapat, och det kommer vara en single player survival serie. Och jag gör, som några kanske vet som har varit här länge, jag har försökt med survival serier förut men de har inte gått så bra. Anledningen till att min dator rensade så typ alla världar försvann, men det var länge sedan och jag har inte gjort det på länge. Så vi, i alla fall, vi gör en ny värld. Vi läpper den till Let's Play. Jag vet inte ens vad den här serien ska heta, så det får ni hjälpa mig med. Sådär. Ska vara en bonuskista? Nej, det är tråkigt. Vi tar Seed, för det är alla coola YouTubers. Så nu är jag också cool. Vi tar Seed Terios. Så, nu är vi i spelet och min render distance är väldigt kort. Vänta, kör jag. Sådär. Shibidu, så världen bara genererar så lagligt just nu. Så ja, det här var en värld vi ska leva i. En ganska bra värld faktiskt. Jag gillar det här plainsen med skogen bredvid. Kossan badar som vanligt. Kossor älskar att bada. Jag tror vi ska hugga lite trä, det brukar alla göra. Så ja, den här Let's Playn kommer jag lägga ut lite då och då när jag känner för det. Ifall jag inte riktigt har något annat att spela in, typ ifall extra rummen ser borta eller ifall jag inte kan få en bra SG eller någonting. Eller ifall jag bara typ inte orkar spela in någonting annat, så är det här en liten som jag bara kan spela in lite när jag vill. Så ja, det känns också skönt att ha en singleplayer som ingen annan är med i, så liksom bara kan prata med er utan liksom, för när vi kör multiplayer så brukar det oftast vara så här att det ska vara kul och sånt, men det här ska ju också vara kul, men det ska inte liksom vara på den nivån. Så vi hugger lite trä. Inte särskilt rolig kommentar, men vad fan ska man säga när man hugger trä? Då kan ju joddla. Här får du bosäpling. Okej, nu kan vi göra lite saker. Okej, lite sticks och crafting table. Så här ska vara första mine vara. Jag craftar snabbare än blixten med Queen. Så i alla fall, jag vet inte ifall den här scenen kommer bli så här cool och sånt. Med så här snygga byggnader, för jag vet inte fan. Ni har typ aldrig sett mig bygga, men jag är inte direkt en 90GQ-byggare, om man säger så. Men jag kan i alla fall bygga okej hus. Kanske, vi får se. Kanske blir lite typ dirt hus. Ja, men så nu har vi lite tillräckligt med sten för att göra grejer. Ge en bättre pickaxe och mer sticks. Vi har ett svärd för att hålla på att bli natt. Vi kan göra lite ugnar här. Jag tror det här kommer bli vårt första hus på den här världen. Vårt första underbara hus. Gjort helt i sten. Eller ja, vi har huggt sten. Det är inte direkt gjort av sten. Det är typ, ja, vi vet alls inte oss. Vi gör lite ugnar och sen går vi och hugger lite kol, tror jag. Vi har våra ugnar. Här kör vi. Vi har 6 ugnar, vi kan göra det här. Det börjar också bli ganska mörkt här inne. Så vi... Jag antar att vi måste typ grilla trä så vi får lite kol eller sånt. Nu får jag getting wood.
Jag hade typ huggit 19 innan. Jag kör lite charcoal. Det är alltid så här reservgrej när man börjar. Vi grillar nog med... Kan man grilla med... Nej, man kan inte grilla med sten. Vi har hälften, hälften. Så... Det kommer typ inte gå så bra, men... När vi har tagit den första så tar vi ut den där och lägger i den. Så... Nu kommer vi få lite charcoal. Jag vill inte hugga lite mer sling, för den där kommer hålla för 8 stycken grillningar. Och idag är det inte så fint väder ute. Det regnar och det är blött så tråkigt. Så. Ja. Fast vem bryr sig om jag är ute ändå. Vi planterar lite säpling så utifrån mitt hus. Det blir fint. Nu har vi lite såna här mysiga saker. Så lägger vi in det ännu mer. Åh, vi har värsta. Vi hackar, känns det som. Vi får typ gratis kol här. Inte så effektivt kanske, men... Varför har han inte gjort en axe? Alltså ibland ifrågasätter jag mig själv. Vi behöver gå till vårt crafting table. Som är lite fint lockerat, lokaliserat, whatever. Och nej, vi har ingen mat. Det kanske jag borde ha tänkt på. Okej, vi ska komma ihåg vårt hus är genom att sätta ut saplings hela vägen. Medan vi går på matquest. Cool. Nope. Vi... jag tror det borde finnas... Där borta, men det är så jävla långt. Ta tillbaka till dig. Och dig. Hit. Jag vet att det är ändå inget svårt att hitta tillbaka, men... Det skulle vara tråkigt att tappa bort huset det första man gör. Jag får, det kan vara bra till en säng också. Vi tar dem när vi ändå är här. Där är kor också, bra. Plocka upp saken. Där. Jag är fett harklig. Jag vet inte ifall det är ett ord. Nu är det i alla fall. I Terriers ordlista. Där. Så nu har vi lite mat för tillfället. Vi går och grillar det. Är det en till ko där? Nej. Sen efter det får vi väl... För 7 stek räcker det ganska länge. Ah, shit, jag tror någon slog mig. Okej, vi kanske behöver göra mat ganska snabbt nu. Fast man stannar väl typ vid hälften av hungern, tror jag. Så det blir bra. Eller hälften av livet, men ja. Det är ont. Så vi lägger in det och det. Och när vi har gjort det så tror jag att det blir första delen av den här serien. Eller, ja, första episoden. Whatever. Vi hör. De här blommorna. Är det någon som vet, kan man göra så här dye av dem? Ja, ah, nice. Vi gör en ljusgrå wool bara för att swagga. Åh nej, okej, det kommer inte stanna. Så vi måste nog äta nu. Snart klart här.
60 000 då. En steg kvar, vi är nästan i level 1 faktiskt. Jag tror inte det är så himla bra för ett första avsnitt, men i alla fall, så det här var första avsnitten av min survival-serie. Jag vet fortfarande inte vad den ska heta, så ni får kommentera i kommentarerna vad ni tycker. Så ja, ni får ha det så bra, så ses vi nästa, och hej då!